Oh, minis. Okej, det var en till stund som han hade med. Och jag fick inget vapen. Nej, en hoppade och tog självmord. Pushar han den? Ja. En hoppar. Jag måste dunsta. Jag ser inte vad jag siktar om där. Ja, jag ser inte. En knockad. Han hoppar ner bakom. Akta vänster sida. Och nu kommer det andra med. Ja, dörrar han är ner, men då har de andra kvar. Ja, en är jättetaggad. Ja, en är taggad två gånger med sköld. Och han finishar mig. Han finishar mig. Klart som tusen att han gjorde det. Jag tycker han borde ta bort det här ur spelet. Men hörde du, det var inte bara ett team som kom då? Nej, det var ett par stycken. Ja. För jag var tvungen att ta lite liv, va? Två till döda. Så det. Här är folk på samma ställe som jag dödade båda. Okej. Det var inget. Såklart det gjorde. Jag har knockat igen med det crossbow. Det är två timmar. Det är som har byggt till höger om den. Woho! Härligt. De kommer springa ditåt nu. En är knockad. Två knockade. Tre knockade. Härligt. Nästa är taggad väldigt mycket. Det är en person nu, ja. En sitter här vid granen. Bakom oss också. Ja, då var jag. En är rätt ner där vi kommer ifrån typ också. Är han nära eller långt ifrån? Nej, han sitter och ressar. Hur var det miss? Jag hade bössan i honom och sköt no-scope och missade.